marsh upon the marsh upon. Oh, but if... These men cannot enough! Upon his marsh head. Lost upon his marsh head. Fan, det är inte möjligt. Stopp den jävla helikoptern nu! Det kom der vekk. Det hurricane-bikkje i. Det en slags ting. Det imiterer en bikkje. Det ikke virkelig. Kom der vekk, idioter!